Hej och hoppas att allting är bra med er. Jag levererade senaste skvallret på YouTube, så vill du inte missa vad det är som händer runt vårt svenska YouTube-community så får du väldigt gärna prenumerera redan idag. Det är en väldigt hög siffra som inte prenumererar på kanalen, så det har uppskattats otroligt mycket. Och hörni, lämna gärna like på videon också, för det motiverar mig till att hela tiden sitta och grinda och leta efter de senaste nyheterna till er. Och jag tycker vi rullar in den första nyheten som handlar om Anis Don Demina, som nu har kommit ut på Instagram med lite teaser för att han ska gå tillbaks till att göra det han en gång började med, svensk hiphop. Rulla klippet! Vad betyder den här EP:n för dig? Det här är vem jag är. Det är så jävla kul att få gå tillbaka till den här rap-grejen, för det är där jag kommer från början. Och det är nu vi kommer släppa 5-6 låtar med första singeln 24 maj. Och alla de här låtarna speglar verkligen mig, och jag får verkligen uttrycka mig. Det är både skoj och det är seriöst, och det är bara jävligt tjurd över hela. Och jag har fan världens bästa fans som backar mig genom allt. 24 maj, let's fucking get it. Först har vi Gary nummer ett. Trodde hon var kvinnan i mitt liv, det kändes rätt. Hon var jättevacker, hade stil, var inte lätt. Men ändå gav jag henne all min tid. Kolla alla hennes stories, alltid inne på profilen, skickar mess. Men hon svarar bara när det passar hennes stress. Också många gånger jag tänkte pass på henne, keps. Jag blev typ sårad och typ rädd. Fuckade med Gary som lämnade den på red. Sen har vi Gary nummer två. Hon var jättesöt och så. Inte flickvänns material, vi kunde softa då och då. Hon var inte lika snygg, men hon hade hjälpt min rygg. Och sexet var okej, hon var allmänt lite stygg. Men när hon mässade mig kunde jag läsa sket i och svara. Det blir väl så när det är något man inte vill bevara. Det var då jag insåg att för Gary nummer ett är jag Gary nummer två. Och jag hoppas ni förstår, hej! Det ska bli väldigt spännande att höra Anis musik. Jag menar, han är en väldigt duktig textförfattare, också en duktig rappare. Men jag skulle vilja fråga er som kollar på den här videon, vad tror ni om hans nya karriärval? Kommer det bli en hiss eller kommer det bli en flopp? Jag menar, han är ju redan en framgångsrik YouTuber och en framgångsrik DJ. Kommer det här påverka att man är en framgångsrik DJ samtidigt som man ska ge sig på en svensk rapkarriär? Ni får gärna kommentera vad ni tycker här nedanför. Men medan vi ändå pratar om Anis så kan vi också säga att han har tatuerat sig väldigt nyligen. Han har gjort en tatuering där det står Shurda på armen. Riktigt fet tatuering. Det börjar bli trendigt med att tatuera sig i YouTube-namn, men glöm aldrig bort vem som tatuerar in det först. Och medan vi ändå pratar om tatueringar så kan vi också prata om Saitros, som också har tatuerat in sitt YouTube-namn Saitros på armen. Även den väldigt fet. Den har en mer old school graffiti touch enligt mig i alla fall, men otroligt fet tatuering. Innan vi rullar in i nästa nyhet så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med War Robots. War Robot är ett actionspel med strategi och taktik. Varje lag har 6 spelare och man spelar i real time. Hörni, det finns en länk här nedanför i beskrivningen, och om ni laddar ner spelet via den här länken så får ni exklusiva bonusar. Om du laddar ner det här spelet via länken som finns i beskrivningen så får du ett stort startpaket med en Destroyer Robot plus ett unikt skin för den, ett helt nytt set med nya vapen, 100 guld och 400 000 silver. War Robot har 3D-grafik med smooth gameplay och ett stort utbud på robotar och massa olika vapen. Ta reda på vilket vapen som passar din spelstil mest och försök sedan ta över världen. Utvecklare har just nu lagt till det coolaste paketet robotar som kallas Ragnarök Squad, som består av Fenrir, Tyr och Loki bots. De här robotarna har alltså helt unika förmågor, så vill du testa dem tycker jag att du kan ladda ner spelet redan idag och spela mot mig eller spela med mig. Vi går vidare och pratar om Ludse. Ludse är ju en YouTuber som väldigt nyligen valde att övernatta på Coop. Nu är det en del följare som hävdar att den här videon är fake, och det är en person som faktiskt har skrivit till mig med lite bevis, och den här personen skrev så här: det här är en nyhet du kanske vill ha med. Ludse, the sellout himself, gjorde en video där han övernattade på Coop. Han har fejkat den. Videon är uppladdad den 21 april, men på hans mobil så står det den 22 april. Han har alltså spolat framtiden, men när man gör det så ändras datumet också. Han har glömt att ändra tillbaka. Du kan se det på bilden nedanför. Och här får man ju också se en del bevis på att videon är uppladdad den 21, men på hans mobil står den 22. Jag valde såklart att kontakta Ludse och fråga: är den här videon fake eller vad fan är det som händer? Ludse valde att svara så här: jag gjorde det med flit. Jag gjorde även några andra pikar i videon som man ser att det är fake. Jag kommer gå ut med en video om 2 veckor där jag berättar att jag lurade alla. Jag sa bland annat i videon att klockan var 9 på kvällen när det var ljust ute. Jag gjorde små tabbar med flit så att folk skulle märka att det var fake. Jag skulle aldrig övernatta på riktigt. Det är olagligt som fan.
Men det hade ju varit snällt om du tog upp detta och hypade lite. Sen lägger jag värsta bomben och säger att allt var fake. Hörni, så här ligger det till. Clue News är en nyhetskanal. Och visst, jag kan hålla med om att jag är väldigt impulsiv och att jag jobbar väldigt snabbt. För att på YouTube går det väldigt, väldigt fort. Och ibland så kan man göra en tabbe och missat någon källa och kanske säger nyheten fel. Men det är någonting man kan rätta till i nästa nyhet. Men! Jag skulle aldrig någonsin fejka en nyhet. Så att, nej, Lutze, du är exposad. Oliver Andersson är en YouTuber med ungefär 17 000 prenumeranter. Han har gjort gaming-videos i sådär 7 år. Men han har nu valt att ändra om sitt content helt. Han har alltså slutat med gaming helt. Han säger att det inte är roligt längre. Han tycker inte om att spela. Han vill göra någonting på YouTube som han tycker är väldigt roligt. Vilket är kamera... utrustning. Han vill alltså visa folk hur man kan filma på ett bra sätt, visa lite olika inställningar, visa lite olika kameror och jada, jada, jada. Och vi har ingen sån kanal vad jag vet om i Sverige som är en svensktalande som verkligen sitter ner och visar hur man använder en kamera. Så att big shout out till dig. Jag kommer länka din kanal i beskrivningen, så är det någon där ute som är intresserad av att lära sig lite mer av kameror, lite olika kameravinklar, lite olika inställningar på kameran så att man kan göra det fetare. Så gå in på hans kanal, spana in den, ger lite löv. Jag vet hur det är att byta content på YouTube. Det är alltid tufft i början, men Oliver, håll i, kämpa på, gör det du brinner för, så kommer kanalen vändas. Jag lovar dig. Don V kommer att släppa en ny banger imorgon, alltså på fredag. Han har nu kommit ut på Instagram och sagt att det kommer komma en ny låt imorgon. Han har inte teasrat någonting på den här låten. Vi vet inte hur den låter. Vi vet inte om det är lugn eller om det är en partylåt. Ingenting. Vi vet alltså ingenting, så det ska bli fett spännande att se vad det är Don V har kokat ihop den här gången. Therese Lindgren lanserar en sminkkollektion idag. Tidigare har hon haft hudvård, men Indie Beauty lanserar massor med smink som finns i handen idag. Jag tycker det här är skitkul när kreatörer gör någonting kreativt. Gör smink, gör böcker, gör dricker. Big shoutout till ett feast. Fortsätt med det. Jag tycker det är skithäftigt. Vi avslutar dagens nyheter med att prata om Carl Deman. Carl Deman har nu kommit ut med en 40 minuter lång dokumentär om hans spelmissbruk på SVT. Jag kollade igenom hela den här videon tidigare i morse. För det första, den är sjukt jävla bra och man får sig en tankeställare. Men i den här videon så försöker han att söka upp olika kända kreatörer eller influencers som gör reklam med spelbolag för att få svar på varför folk väljer att göra reklam med just spelbolag. Och i den här dokumentären får han inte tag i någon som vill ställa upp, så jag tänker att... jag kommer få efter det här. Jag tänker att jag ställer upp och säger varför jag har valt att göra en del samarbete med spelbolag förut. Så här är det, jag äger en nyhetskanal som heter Clue News. Den här nyhetskanalen faller i kategorin drama. Jag får alltså inga fina samarbeten som ger speciellt stora pengar. Det är väldigt mycket företag där ute som är jättebra reklam för oss YouTubers, men de skulle aldrig våga lägga sina pengar på min kanal för att de är väldigt osäkra på hur det ska bli mottaget. Alltså att om deras varumärke ska bli skadat på grund av att mina videos ibland kan vara väldigt kontroversiella. Så det enda reklamen vi egentligen får förfrågan om är tyvärr spelreklamen. Och självklart så kan vi få ett och annat samarbete som är hyfsat okej, som till exempel i den här videon där jag gav reklam för en app som jag själv tycker är väldigt rolig att spela. Men om vi ska prata klarspråk, så den här videon fick jag 15 000 kronor för att göra. Jag äger ett eget företag, så att hälften av de här pengarna kommer gå till skatt. Och det kommer betyda att jag får ungefär 7000 kronor över. Och de här 7000 kronorna är någonting som jag ska lägga på hyra på den här lokalen som jag har tillsammans med Tarsan. Jag ska också betala in momsavgifter. Sen har jag också min familj. Jag har alltså 3 barn, jag har hus, jag har bil och allting sånt måste betalas. Och det är inte så att man blir miljonär på att göra YouTube. En del människor har turen att få sjukt mycket visningar och kunna livnära sig på bara göra YouTube-klipp. Och en del människor måste faktiskt göra ett sånt här samarbete ibland. Och jag ska vara helt ärlig. Kommer jag att göra samarbeten med kasinon framöver? Antagligen ja. Kommer jag må bra av det? Antagligen nej.
I början när jag fick mina första förfrågningar om att göra kasinosamarbeten så tackade jag alltid nej. Jag fick ett kanonsamarbete av ett kasino där de erbjöd mig 30 000 kronor och en resa ner till Italien där jag skulle kolla på Sverige mot Italien. Jag behövde alltså inte ens sitta och säga till folk att de ska spela. Jag behövde bara på mig den här loggan, alltså på tröjan på det här företaget som ville sponsra med det här. Jag tackade nej till det här för att jag inte ville ha någonting med spel att göra, för jag vet hur det kan påverka människor som har spelberoende där ute. Men på något sätt så känns det som att det har blivit mer accepterat på grund av att så många influencers har börjat göra reklam med spelbolag, vilket har gjort att andra kända profiler vågar ge sig in i det här. Och precis som Carl uttrycker i hans dokumentär så är det väldigt aggressiv marknadsföring av kasinorna. De finns alltså överallt, det är radio, det är på tv och det är på YouTube. De är liksom överallt och de betalar väldigt bra. Och då tänker man, okej, men ifall Mikael Persbrandt och Måns Zelmerlöw och sådana här artister gör reklam för spel, varför ska jag kasta bort de här pengarna? Jag vet, det är väldigt dåligt att tänka så. Jag kommer säkert få jättemycket skit just nu. Men det jag vill ha sagt med den här videon är att vi måste överleva på YouTube. Det här är våran dröm och det är det enda vi lever på. Och de enda intäkterna vi dramakanaler får är såna sketna reklamer som spelreklam. Och ibland måste man tyvärr ta dem. Man försöker tacka nej till dem så mycket man bara kan. Men har man en väldigt dålig månad på YouTube och man måste överleva, så måste man tyvärr ta en sån ibland. För att jag har inte såna fina samarbeten som JLC har. De får väldigt, väldigt fina samarbeten. Och jag såg i den här dokumentären att de blev erbjuden 300 000 kronor för ett samarbete med ett kasino. Det kan jag säga att såna summor får inte jag. När jag gör ett kasinosamarbeten så kan det gå upp mot 20 000 ungefär som jag kan få i arvode. Efter skatter är ungefär 10 000 kronor, vilket är en ganska bra summa ifall man har en dålig månad på YouTube. Så att där har du min förklaring lite grann till varför vi som gör kasinoreklam ibland väljer att göra kasinoreklam. Kortfattat, det är väldigt aggressiv reklam, de finns överallt, så man tänker liksom, om inte jag gör den så kommer någon annan göra den och jag behöver pengarna för att jag får inga andra samarbeten. Hade vi fått andra samarbeten från typ, ja men Partykungen eller något sånt där, så hade vi tagit det istället. Men tyvärr är det här företag som inte vågar annonsera på våra kanaler helt enkelt. Men efter Carl Demans dokumentär så ska jag verkligen ta mig en rejäl tankeställare. Och jag tycker att ni som kollar på den här videon, direkt efter ni har kollat på den här videon, ska gå in och kolla på den här dokumentären med Carl Deman. För den var sjukt bra och väldigt lärorik. Jag kommer att länka den överst i beskrivningen. Det här var allt för dagens video, men hörni, jag vill bara meddela er att jag kommer inte leverera några nyheter nu i helgen, för jag tillsammans med Rabi kommer att spela in en musikvideo till våran nya singel, så att jag kommer vara borta hela helgen. Men vi ses väl på måndag igen, hoppas jag. Det är du och jag. Minns du hur det var? Jag hade aldrig någonsin några pengar, det fick jag levde dag för dag. Det var för mycket krav, men du är värd det bästa. Därför måste jag omvandla min månadslön som jag gjort på en vecka.